Ja, beredda allihop. 6 gånger 12, 84. Nej, 76. Eller kanske 2. Nej, det var inte det. Klara. Färdiga. Gå. 10, 9, 8, 7, 7, 8, nej. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi! Långsamt steg vår rymdraket upp mot kvällshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. Tjuvstartar med lite rymdfarande. We'll be right back.
Dagens. Dags för lite Retro Game Gauntlet. Dags för lite Gauntlet. Dags att fortsätta med lite PlayStation 2 och det här mystiska spelet Magic Pengel. Magic Pengel, The Quest for Color. Jag ska se om jag har räknat rätt förresten. Jag har skrivit att det här är plattform nummer 7. Ska se, har vi klarat så många? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, men det stämmer. Plattform nummer 7. Eller? 1, 2, 3, 4, 5, 7. Just det. Ja, det är riktigt fint introt här. Man blir peppad. Jag blir peppad av introt. Vi har ju kört lite grann på det här redan. Tagit oss en liten bit in i spelet, börja förstå spelet lite. Och jag tror att vi försöker gå för att varva det här spelet. Jag tror inte att det är superlångt. Vi klarade en boss förra gången, eller någon slags boss.
boss kan man väl kalla det. De där tre stycken fienderna. Med Krabby, Krabban Krabby. Som var riktigt svettig. Vi får väl se. Var det hamnade näst. En gång fick jag ett slag i min pengel. Det gjorde superont. Jag vet inte, vad är pengel för någonting egentligen? Är pengel ett riktigt ord ens? Pengel. Magic pengel. Vi kollar om vi kan få igång spelet. Se om vi kan hitta pengeln här någonstans. Vi ska se. Där. Någon slags penna kan det vara. Pen, ja just det står ju pen faktiskt. Pen gel. En gelpenna. Ja just det var riktigt mysig musik i detta. Alltså första intrycket av detta var ju jäkligt bra. Det kändes lite, rent grafiskt kändes det lite som Zelda. Zelda på havet, vad heter det nu? Zelda-spelet som utspelar sig på havet. Lite grann samma stil i alla fall. Och då spelar två mot varandra också. Undrar om det innebär att man ritar varsin. Man ritar sina egna. Det måste ju innebära att man ritar sina egna varelser och slåss mot varandra. Det kan vara rätt tufft. Ska vi se. Våran save ser ut att vara kvar. Tre stycken doodles. 2:43 på klockan. Ska se om saven funkar. Lite Linus på linjen där. Ah, just det. Någon frågade där. Berkowski frågade, vad är kartan för någonting? Vi kan ju faktiskt titta på den lite snabbt. Gauntleten är ganska, den här Retro Game Gauntlet, det är ett ganska simpelt koncept egentligen. Vi plockar fram kartan igen här. Vi har en karta som börjar längst ner till vänster i hörnet. På kartan finns det 21 banor. Varje bana placerar vi ut en plattform på, en konsol. Och vi ska ta oss förbi varje konsol. Till målet. Så det är 21, vi ska ta oss igenom 21 konsoler. Och varje konsol har i grunden egentligen ett spel. Så tar vi oss fram till första konsolen. GameCube var det där va? Så slumpar vi fram ett spel. Ett spel bland alla möjliga spel på den konsolen. Och det spelet spelar vi. Klarar vi spelet så tar vi oss vidare till nästa konsol. Och så gör man likadant på nästa konsol, tills man har klarat alla. Så det är grundidén. Och misslyckas man med att klara ett spel, eller man ger upp för att det är för svårt att klara, så måste jag ta ett straff. Och straffet kan innebära att vi backar tillbaka till föregående plattform. Eller straffet kan också innebära att jag väljer att lägga till plus ett. Alltså plus ett spel på den nuvarande plattformen. Så då kan man, om jag misslyckas på många spel, så kan jag köa upp en massa spel. Plus ett, plus två och så vidare. Så det är grundidén. Sen har vi lite specialregler. Att när vi slumpar fram ett spel, till exempel nu när vi har PlayStation 2, vi står framför PlayStation 2 här uppe på kartan. Så plattformen är PlayStation 2. Vi rullar slumpgeneratorn. Slumpgeneratorn visar fem spel bland alla PlayStation 2-spel. Och en raffle-vinnare, någon i chatten alltså som vinner en raffle, får välja ett av de fem spelen. På det sättet väljer vi vilket spel vi ska spela. Så det är lite slump,
Slumpen plockar fram de fem spelen. Och raffelvinnaren i chatten väljer ett utav de fem. Så du får lite kombinationer av slump och val. Så det är kort beskrivning där av Gauntleten. Och vi har klarat en säsong. Vi har kört en säsong redan av Gauntleten. Så vi har tagit oss igenom. Jag tror vi hade 15 plattformar eller något sånt till första säsongen. Kan det ha varit 15? Så i den här säsongen har vi 21. Så har vi mixtrat lite med reglerna. Precis när vi klarar ett spel så kan det hända grejer också. När vi klarar ett spel, eller klarar en plattform eller ett spel, så markerar vi det med ett B. B1 markerar, B1 står för att vi har klarat plattformen. Och när vi klarar ett spel så kör vi också en raffle, och raffelvinnaren får möjlighet att flytta om lite grann. Raffelvinnaren får möjlighet att flytta plus ett spel från en kö till en annan. Så man kan till exempel flytta ett PlayStation-spel till Sega Master System istället, om man vill se mer av Master System. Eller så kan raffelvinnaren också byta plats på två plattformar på kartan. Till exempel byta plats på PlayStation 2 och DOS. Så att den här kartan är lite dynamisk också. Men grundidén är att vi ska ta oss igenom alla 21 plattformarna. Och vi har en lista på de grejerna vi har. Vi har en lång lista på dem, på det som har hänt hittills i Gauntleten. Om man vill titta i loggen där. På de spelen vi har stött på hittills och vilka som... Ja, vad som har hänt helt enkelt. Och grundidén är egentligen att vi ska få spela en massa spel som vi kanske inte annars hade spelat. Det är ett jäkligt roligt sätt att upptäcka massa spel på. Jag har hittat massa intressanta spel. Det här, bland annat, som verkar riktigt fint. Så, ska vi se. Kan vi styra den här? Har den gått och lagt sig? Där har vi den. Hur styrde man detta? Ja, just det, så här. Här har vi en av våra skapelser. Den här har vi ritat. Vi måste komma ihåg hur man spelar detta. Ska vi se. Just det, vi har tre gubbar. Ostig. Det är den här gula varelsen. Vi har häst, som är en slags häst. Och så har vi lenare. Den började som Lena, den blev lenare. När den fick ben och så. Jag tror inte att vi ska rita något nytt just nu. Vi vill avvakta med det. Stopp. Alltså det ena benet ser lite förvrängt ut där. Ja, RGG-listan, där kan man se lite grann vad som har hänt också. Vi har kört ganska länge. Men det mest intressanta med det här... där kommer den. Med RGG:n tycker jag är att vi stöter på en jäkla massa skumma och fina spel. Som jag aldrig hade startat annars. Jag tror att många i chatten hade inte heller startat de här spelen annars. Kunde man ta hintar i detta också, eller? Nej, just det. Nu fattar jag. Den där ungen som bodde här är borta. Så vi ska leta. Vi ska leta upp ungen. Och min plan var att gå ner till stranden och kolla.
precis. Vi har stött på väldigt många fina och halvt spelbara. Ibland har de varit halvt spelbara. Dåliga spel. Ska se, hur gick man ner? Här går man ner. Vi kanske måste upp och prata med någon. Vi kan utmana någon på en... Nej, vi går ner först. Och den här Retro Game Gauntlet brukar vi köra på torsdagar, lördagar och söndagar. Jag ser Laila. What? What? Why are you so grumpy? Jag ska se. What? Vi utmanar henne på duell. Nu är det duell. Vem har vi med här? Var det någon mer här? Nix. Okej. Okay. Så vi kommer ihåg hur man fightas i detta spelet också. Jag tyckte det stod bistra owner. Den bistra ägaren. Fast det står bistro. Bistra owner. Man gick in här, va? Harry! Aha, två mot två. Harry! Okej, vi går in. Tjena, Kurosuti. Och idag verkar mitt internet funka igen. Igår tog vi en liten ofrivillig paus för att mitt nät låg nere hela kvällen, hela eftermiddagen kvällen. Men nu verkar det vara igång. Ska vi se. Så jag passade på att kolla lite tv-serier istället. Jag började kolla på, vad heter den? Jag började kolla på Babylon 5. Babylon 5. Jag har några sci-fi-serier som jag inte har kollat klart ännu. Babylon 5. Andromeda kanske är värd att kolla på. Farscape vet jag inte om den är bra. Den kanske man ska kolla på också. Jag ska se vilka vi ska ta med här nu. Ostig och häst, kanske? Vi provar de två. Vilka möter vi då? Vi möter ett spöke och en liten insekt eller någonting. Babylon 5 verkar rätt mysig faktiskt. Ska se om man kommer ihåg hur man fightar sig detta. Do you really think you can beat me? Well, I'm going to give you a lesson in losing. Okej, vi börjar med ostig. Ostig, well, enter the arena. Man fick bara ta med sig två in här i denna fighten. Just det, man har fyra olika attacker i detta. Eller ja, man kan attackera, blocka, kasta magi eller charge. Och det är lite som stensax påse detta. Riktigt jäkla intressant. Det är ett simpelt fighting-system men ändå ganska komplicerat. Så vi börjar med magi. Nej, då kan han blocka magin. Om vi blockar, då kan han attackera. Om vi attackerar så kan han kasta magi på oss. Vad är det bästa första draget egentligen?
Det måste vara block. R1 tar vi. För man kan inte charge första turen. Det kan man inte. Vi blockar. Båda blockar. Dubbelblock. Då vet vi nu att han har använt sin block. Man får inte använda det man använde precis förra turen får man inte använda igen. Det tar en turn att ladda upp, så nu vet vi att han inte kommer använda block. Då kan vi kasta magi, för magi kan bara blockeras av block. Så vi kör... Vi har inte råd med så många magier. Ostig har inte så mycket magi. Paralysis. Han kastade också magi. Körde först en sån där musikquiz eller? Han brukar köra det lite då. Olika quizar. Vi ser. Då kastade han magi. Då ska vi attackera nu tror jag. Det är attack som gäller. Nice. Ah, vi kunde väl ha gjort en skada till. Jag såg inte vad han gjorde. Han gjorde charge, va? Är hans magi nere? Jag tror att hans magi är nere. Vi kör block. Eller? Han kan blocka. Ja, det stämmer. Charge återställer alla val. Förutom charge. Och charge helar upp också. Jag undrar om jag ska blocka här nu. Attack går igenom block. Jag ska nog charge här. Eller ska kasta magi. Jag tror jag måste charge här. Om jag blockar, han kommer ju attackera. Charge. Han kastar magi. Nej, han blockar. Well, this will make you cry, but nu kastar jag magi. Vi fick bort den första. Get back here. Så. Kastas nästa spelare in i spelet. Mansa enter the arena. Well, this will make you cry, but it's not my fault. Vi kan ju försöka rita Orko. När vi ska göra nästa karaktär. Vi kan försöka rita Orko-gubben. Rita honom med en liten hatt. Se om man kan få till honom. Vad gör vi här då? Vi måste charge. Nu måste jag attackera. Min attack. Oh jäklar, vilken träff. Och Stig one-shotar honom.
med sin attack. You know I'm letting you win, don't you? Och just det, själva Doodlen kan levela upp också. Okej, undrar om hon säger något mer nu. Är du uppe här förresten? Nej. Jo, nej. Nej. What? What? Never mind. Greetings. Greetings. So. Brushes. Man kan köpa nya penslar. So. Vad har du för doodle? Kampf har han. Fast kamp verkar inte jättebra. So. Det kan i och för sig. Ja, vi ska se vad han har att säga också. Hey. What's up? What's up? Okay. Prova mot honom också. Howdy. Howdy. Vi testar samma gäng igen. Ostig. Ostig har inte mycket magi, men han är stark när han slår. Och det är hans grej. Vi kör honom. Ska Lena vara med? Ifall. Ja, vi plockar in Lena. Sen, när vi har duellerat lite så tror jag vi får gå upp i stan, till stan igen. Och kolla om det händer någonting där. Do you think you can beat me? Think again. Vi möter Goyle och vad heter den andra? Check this one out. Goyle. En gargoyle. Okej, vi börjar med block. Han attackerar. Han tar sig igenom våran block. Ingen bra start. Men nu vet vi att han har kastat attack. Kommer han kasta magi eller blocka? Han kommer ju kasta magi nu. Och vi har ingen... Nej, ja. Jag måste charge här. Come on, you can do better! Okej, den där var stark. Ja. Come on, keep it up. Vi plockar in Lenare i spel. Nu kan vi... Vad gjorde han för någonting? Han kastade magi, va? Han kastade magi, va? Då borde jag attackera nu. Han chargerar. Jäklar, vilken HP Goyle har. Det här blir svettigt. Det här blir svettigt. Okej, nu har han chargerat. Nu måste jag chargera. Jag har ingen chans mot den där. Den är för stark. If you ate fish, you would be stronger. Okej. Bra tips där. Ät mer fisk. Ät mer fisk.
Vi fick ändå experience, eller vi fick färg för det. Så även om man förlorar fighter så får man färg. Tjena! Tjena bara! Tjena! Vi går väl upp. Tjena Susanne. Vi går väl upp här. Brassa på med kanonerna! Vi går upp till stan och kollar läget. Men det verkar vara ganska lätt att få tag i färg i alla fall. Man bara kör ett par dueller så har man massa färg. Sweet Bun Merchant. Knickknacks. Sol har vi här. Eller sul. Vi får se vad han säger. Bingo. Ah, han har en som heter Bingo. En katt, eller? Katten Bingo. Inte råd med en katt. Eller Ringo. Heter den Bingo eller Ringo? Ja, skitsamma. See ya. Ja, just det stämmer. Vi har låst upp huvuden. Så vi kan rita huvuden nu. Park Palace. Yeah. Have you heard from Galileo? No. Don't look so down. Where's that smile of yours? You know I'm always watching out for you two. That's Kiba. He's the best doodler in town. He works in the castle. You're going to enter the tournament, right? Yep, and I'm going to win! You are you? Following in your father's footsteps, I see. Yes, sir. Look at this. It's a new part palette. If you win the preliminaries, it's yours. Ah, Galileo, body and hat. Your father. He gave it to me as a gift long ago. Okay! So here's my hat. What's this about Galileo? Are you people thinking about causing some sort of trouble? Kiba, shouldn't you be in the castle working on your research? Get moving, all of you! Get off of the street! Hey, calm down. What? What did you say to me? You don't plan on running away from your responsibilities like Galileo did, do you? What did you say? Take care, Zoe. Is this a new friend? Yes. Good. Please watch over Taro and Zoe. Taro, I look forward to seeing you in the tournament. Jag tror att vi ska bygga nya, vi ska rita nya doodlar innan vi går in i turneringen. Hmm.
Ska bara se. Vi kan ju gå ner och utmana någon mer i Seaside. Seaside stället först. Kan man utmana henne förresten? Granny. Trade Color Gems, har vi såna? Okej, för dem kan vi få pengar, eller? Eller får vi färg? Hur funkar de här egentligen? Undrar hur det här funkar. Den här kanske man kan... Eller det här är det vi har och vi kan trada det mot nya grejer kanske. Eller får vi pengar? Ja. Ja, vi hoppar ut. What do you want? Vi duellerar. No way. Okej. Hello. What's the matter? Whoa. Ja, vi utmanar honom. Town Doctor. Så vi kör en duell, sen går vi upp och försöker uppgradera våra doodles. Då kör vi en duell så får vi lite extra färg där också. Bistra Howdy. Owner. Howdy. Då har vi. Vi tar Ostig igen. Ostig och häst. Så ser vi hur svettig den här herren är. How are you feeling? I'm sure it's nothing that a fun duel won't fix. Snappy och Jolly möter vi. You ready? Han börjar med att attackera. Block är inget bra första drag. Nu kan inte jag kasta magi för då kommer han blocka. Jag kan inte attackera för då kommer han kasta magi. Jag måste charge. Block är alltså inget bra första drag. Nu kan jag kasta magi. Charge går inte att välja första draget. Charge går inte att välja första draget. Um.
Jag måste ju få igenom en attack. Nej, okej. Jag räknade fel där. You like that? In med häst. Han har kastat sin magi. Jag måste attackera nu. Han har blockat. Nu kan jag kasta magi. Men vi kör attacksälen. Nej. Jo, vänta. Kör vi attacksäl? Då kan inte han köra attacksen. Eller magikurs. Nej, vi tar silen. Attacksälen. Kan inte han kasta magi, va? Ja, han... Har han magi nu? Han chargeade, eller vad gjorde han för någonting? Jag måste vara uppmärksam på vad han gör för någonting. Han körde charge, då kan han kasta magi nu. Det ser vi genom att hans magitext lyser, eller den inte är utgråad, då kan han kasta magi, just det. Så nu borde jag blocka. Jag borde blocka nu. Japp, nu blockar vi hans magi. Så, nu har han bara block och charge. Nu borde jag attackera. Just what the doctor ordered. Nu har han både attack. Nu har han allt. Nu måste vi charge. Nu måste vi charge. Körde sin block. What's up? Han har använt sin block, då ska jag kasta magi nu. Magic Curse testar vi. Vi cursade hans magi. Tyvärr fick han iväg en träff på oss. Well, I hope you learned something from this. Nej, han var stark. Vi fick 800 korall. Okej. Nu... går vi upp och savear och så ska vi testa att bygga nya dodlar och sen ta oss upp mot turneringen. Och är vi för svaga för turneringen så kan vi alltid grinda här. Vi kan försöka duellera mot svagare fiender. Den 1-1 rutan där uppe påminner mig om Yoshi's Island. Yoshi's Island har såna
liknande rutor på banan, på kartan. Ett, bana 1-1, bana 1-2 har jag för mig. Och så vidare. Hur gjorde man här nu då? Man gjorde så. Ska vi försöka rita en ny eller ska vi börja med att bygga ut de här? Lena har ju inget huvud. Vi kan försöka ge henne ett huvud. För det där är ett horn tror jag som vi har satt. Som huvud. Ja, just det, så kan man göra. Då kör vi ett huvud här. Vänta. Nej, fel knapp. Redo. Så. Vi provar en annan färg på huvudet också. Sky Blue har vi ganska mycket. Vi testar ett sånt huvud, eller? Gult huvud kanske. Nej, vi har inte så mycket. Vitt. Nu kör vi. Vad ska hon få för huvud då? Hon kan få ett... Vi kan ju sätta på två horn sen också kanske. Vi testar så här. Det får bli ett sånt här huvud. Oh, lite snett planering. Så. Här kan vi bygga horn. Fel. Ah! Fel knapp. Redo. Hornen får vara dark blue. Så, något sånt. Har vi ben, vi har kropp, vi har armar, vi har huvud, vi har horn. Save. Men den kan få heta Lenare, va? Ska den heta det fortfarande eller ska den heta något annat? Undrar om vi ska försöka... Om vi ska försöka... rita en orko. Jag vet inte om vi har så mycket rätt färger här, men... Man kan ju byta ut färgerna allt eftersom. Stopp, vänta. Hoppa ut. Den här blir ju svettig att rita om. Man skulle vilja byta ut kroppen mot ett huvud. Så
andra sidan, den funkar jäkligt bra som den gör det. Man kan ge han ett huvud, att han håller ett huvud i handen eller något. Har han något kvar? Har han färg kvar? Han har lite färg kvar. Han skulle kunna hålla ett huvud. Det kan ju inte vara så tokigt. Då är head. Huvudet ska vara sky blue kanske. Brunt. Jag vill ta sky blue. Jag har inte så mycket färg att rita detta med, så det får nog bli en boll eller någonting. Eller ska man göra ett huvud som ser ut som ett svärd? Kan man göra det? En liten kniv. Jag tror inte vi kan rita så mycket. Nej, vi kan inte rita så mycket. Kan man bygga på detta? Man kanske kan. Ja, där, kolla. Ett svärd. Som ett huvud som egentligen ett svärd. Det där måste ju vara bra. Vad är fjumen för någonting? Ja, det är skada. Moderate damage, sonic wave attack skill. Häst. Hur mycket färg har vi till hästen? Vi kan rita ett huvud på hästen. Problemet är, vad gör man med den här klumpen liksom? Kan man sudda? Nu är det body vi är inne på. Eller så ritar man bara på huvud här på något sätt. Vi kan rita på ett litet huvud. Vänta. Ed. Det är inte så att man kan ångra bort kroppen här bara, eller? Nej, det kan man inte. Jag har inte så mycket brunt kvar heller. Eller så ritar vi om den här. Jag menar, vi har ju grundkonceptet. Vi ritar en ny häst, tror jag.
Det är väl ingen tokig idé. Sudda på den. Ah, vänta, nu gör den något där borta. Det kanske är så att man låser upp suddpenslar tidigare. Eller kanske är så att man låser upp suddpenslar senare i spelet. Jag tycker vi gör om den här. Den var ett fint experiment. Vi försöker göra... Försöker göra om den. Då är frågan om vi delitar den här. Nej, vi gör så här. Vi ångrar tillbaka allting här nu. Vi gör så här. Kollar vi pilen. Pilen ska vara så, va? Kör vi lite brunt här. Body. Nu kan vi bara göra en liten korv här, tror jag. Vi har inte så jäkla mycket brunt egentligen här nu. Gör man huvudet här nu då? Huvudet. Sådär. Nu jäklar. Nu har vi någonting. Vad ska en sån här häst ha för någonting mer då? Hästen ska ha ben. Hästen ska ha ben. De kan vara en annan färg, det spelar ingen roll. Vi körde gröna ben, va? Vi kan ha olika färger. Just det, vi skulle ha olika färger, tror jag. Hur sätter man ut benen på bästa sätt nu då? Är det bara att sätta ut dem här kanske? Här kan man ju, de kan man rita från den här vinkeln om man vill. Vad händer då egentligen? Hur blir det då? Om jag ritar två ben här först. Vi testar. Var hamnar benen? Vi kan sudda om det blir galet.
Vi... ja. Provar vi ett ben här. Oh, lite snedben där, men det får gå. Snedfoting. Aj, den hamnar ju lite galet. Men det är ingen fara. Och så ska vi ha två ben. Vi ska ha den ljusare gröna. Pea green ska vi ha. Vi ska se. Här någonstans. Undrar om det här blir tredje nu. Vänta. Nej, just det. Nej, vänta. Det där var inte rätt. Bort. Måste jag hamna... okej, ja. Vänta, vi backar lite. Backa där också. Det måste bli någon ordning på detta. Så är det bättre. Så ska vi ha den... pea green. Okej, den... aha, vänta. Lite snett. Det gör vi bättre. Så funkar det, tror jag. Så, då har vi ben. De är nästan i 3D. Vad har vi mer? Vi har armar och vi har horn. Det kan bli en enhörning detta. Vi har faktiskt horn. Vad ska vi ha för färg på hornet då? Ljusblå. Det är ganska mycket ljusblått. Hur får man till ett horn här nu då? Jag vet inte vilket håll den kommer att gå åt här nu. Man kanske måste... byta så här kanske, eller? Vi testar och så ser vi vilket håll det blir från. Vi kanske har en på... Vi kollar vad som händer här. Oops. Ja, kolla. Hornet. Vad saknas nu på den här? En svans? Det har vi inga svansar, men vi kan rita armar. Eller så får den armar. Den kan ju få ett horn som svans också. Det kan den få. Men ska hästen ha armar, tror jag? Eller kan man rita... Vi har inte jättemycket... Eller har vi kanske? Kan man, man kan inte rita en liten... Någonting som ser ut som en ryttare på den. Ja, det är svårt. Men vi ska inte göra det för komplicerat. Den kan få... Man skulle kunna rita två öron.
som är armar. Fast då måste det väl helst ha i brunt. Eller så får den gröna öron. Hur kan man göra det? Vi kollar vad som händer. Det här är lite experiment nu. Okej, det där var, nu blir det någon slags hatt istället. Inte riktigt meningen. Kan man rita från den här vinkeln, tror jag. Vad händer då? Vad står det? Nej. Vad händer om jag gör så här? Jag vet inte riktigt vad det där är för något, men... Nej, vänta. Får inte till något bra här. Vingar ser det ut då. Någon slags... Svårt att... Det kostar för mycket färg där. Och det där blev ju inte... Okej, vi tar svans. Vi tar svans så länge. Det får vara den. Och... vit kanske? Hur... se vad man kan rita här. Au, okej, miss. Någonting med armarna också. Så är vi klara sen. Med den här resten. Är det kanske så jag ska tänka då? Fast var hamnar egentligen? Ja, det är bättre än inget.
Får inte till någon bra form. Skorpionsvans är det, ja. Vi behöver inte använda all färg heller. Vi kan testa så här. Skill. Den får fortsätta heta häst, tror jag. Nu vill vi göra ett försök att rita orko också. Det är inte säkert att det går för att vi kanske inte har alla färger. Vi har ju ganska mycket sånt här. Hatten kan ju vara... Kroppen kan vara den här färgen kanske. Jag vet inte riktigt hur man ska... Hur man ska angripa den här riktigt. Jag kanske ska rita från den här vinkeln då. Sidan, man får tänka från sidan tror jag. Och så gör vi åt det hållet för att göra det enklast. Börjar vi här så ser vi vad som händer. Här har vi någon slags början till kropp. Det är en fin klumpkropp där. Sen ska vi ha... Huvudet ska ju vara svart. Ska man ha en... Halsduken där ska man nog rita nu, eller det, ja. Huvudet kan ju vara svart. Ska man göra en sån här kanske? Ett horn. I någon slags blå färg. Den. Indigo. Vi har ingen lila eller så. Så vi tar indigo. Det ska bara vara en sån här tror jag. Jag ska rita en indigo-sak runt här bara. Vad händer då? Ja, men någonting sånt där. Nu ska vi se. Det här löser vi. Det här löser vi. En liten indigo... Så, en blaffa där. En liten blaffa där. Nu ska vi rita huvudet. Har vi en svart? Kommer jag på nu. Det har vi inte. Dark blue. Dark blue. Kan man
ens fått... Just det, och så ska vi ha head. Hur i helskotta får man till ett huvud här nu då? Och huvudet ska ju vara lite... På huvudet ska vi ha en hatt sen också. Kan man bara... man ska... Jag tror inte man kan det. Ja, kolla. Nu har vi någonting. Det här är bästa huvudet hittills. Nu laddar vi den röda pennan. Hard. Man lyckas hard kan man rita i flera omgångar, så att här går det att liksom göra någonting. Kan man bara lägga på en stor blaffa först? Vad händer då egentligen? Hur blir detta? Okej, det var inte riktigt. Det här blir inte heller. Nej, det här blir ju halvt omöjligt. Det går inte att rita en hatt. Vad är det för något? Vad är det för knapp där? Ja, det är hastigheten. Thank you.
det går inte att hitta något djup i detta. Det går inte att... Det vill jag ha så, fast... Kan man... Ja, det hade jag också fel. Okej, det här är nog det bästa vi det här är nog det bästa vi fått lyckas göra, tror jag. Det här, ja. Så, det här nöjer vi oss med hatten. Nu ska vi få till armar. De kan vara ljusblåa. De kan vara ljusblåa, hela armarna. Det är ingen exakt vetenskap det här, det är... Han viftar lite med armarna här. Precis, det är Admiral Orko är det. Som ögon. Vi måste ha någon slags markerare, liksom öga. Något slags öga. Och det sätter vi som horn. Eller så sätter vi... Man kan använda ben som ögon, tror jag. Bara små, liksom någon prick eller någonting här. Ser vi hur det blir. Nej, vi har inte så mycket... Vi har ingen gul färg. Har vi någon som liknar gul? Vi skulle kunna ta ljusblå tills vi hittar någon gul då. Jag tänker att vi gör ögonen så här. Som någon slags... Så, det är bättre än inget. Vi har lite färg kvar. Ska vi ha någonting mer? Jag vet inte. Det får vi se. O-et på tröjan. Det får vara en hard. Så får vi ha en sån här mörk, tror jag. Dark blue. O-et. Kan man få till ett O här då? Man får nog bara göra en ring. Alltså en, fast det måste vara en... Nej, det behöver inte vara en hel ring. Vi kan mixa det här. Ja, fast det här, vi har inte tillräckligt...
Den kan ju vara, den behöver inte vara ihålig. Man kan säkert göra så här. Så. Så, där har vi han. Inte världens snyggaste, men inte världens fulaste heller. Vad håller han på med? Han mår inte bra, gör han inte. Det kanske är så att han försöker gå med ögonen. Han får göra det, tror jag. Han är en orko som går med ögonen. Finish. Han får heta... Ska han heta orko? Eller så heter... Någon variant, kanske. Det kan ju vara till exempel... Nej. Dorko, kanske. Eller så försöker vi rita små ben. Det är ingen dum idé. Kan man backa? Ja, vi börjar så här. Kollar vi vad som händer. Hoppar vi in. Lägg. Nej, vi får göra så här, vi måste sudda ut den. Bort med de två, så. Så ritar vi ben. Vi ritar ben. Vi kör samma färg här så att det inte blir någon... konstigheter. Kolla vad som händer. Han har tre ben, så. Han ser ju lite bättre ut nu i alla fall, kanske. Vänta, vi backar igen. Så, nu har han två ben. Nej, där har vi han. Så, nu står han upp lite bättre i alla fall. Ska vi bara rita två hornögon här. Skillar.
Opponent damages self. Magic Curse 2, den är ganska fin. Protect against magic, scratch, headbutt, spinning punch. Ah, okej. Där igen. Kolla vad fin. Han var inte så tokig ändå. Hatten ser lite vissen ut, men... Ja. Ja, det här blir bra, tror jag. Save, och så går vi till... Vi går och provar turneringen. Mycket bra. Det blev ändå lite över förväntan tror jag på Orko. Så, vi tar en kort bensträckare bara. Och så ska vi testa turneringen. Jag kan få stå här. Då ska vi se. Vi har savat. Jajamän, det här är på PlayStation 2. Ja, han ser ju inte helt tokig ut alltså. Kolla på han. Ja, kör vi. Tror jag vi kommer kastas in i en turnering här och då ska vi testa Dorko. Lite. Det var meningen. Vi försökte rita Orko. Det blev ganska likt.
Det blev ganska olikt, men ganska likt ändå. Det är Orkos avlägsna kusin. Orko hade väl någon släkting som dyker upp i himlen, som jag inte kommer ihåg namnet på. Nej, han hade en flickvän, va? Som hette... Ja, det fanns andra orkosar. Jag kommer inte ihåg vad orko är för någonting. Vad hans släkte kallas. Oh. Slags blandning av orko och Black Mage från Final Fantasy. Provar vi här. Tre mot tre. Do you want to enter? Vi provar. Jag räknar med att vi kommer få stryk här. Där har vi de tre vi möter. De ser inte så skräckinjagande ut. Det är Toby vi möter. Spöken är det. Någon slags säck potatis eller något. Nej, det är två spöken. Spöke i mitten i alla fall och en snögubbe där nere. Vi börjar med Dorko. Vem har vi sen? Häst, vår uppgraderade skorpionhäst, kanske. Slutligen, Lenare. Testar. Ja, just det, Trollan heter de, va? Trollan. Vi börjar med Dorko. Go on. Frost äntrade arena. Dorko mot Frost. Vi har testat block som första drag. Det har inte funkat så bra. Vad ska man göra för första drag egentligen? Men det kanske är block som är bästa ändå. Fast jag måste tänka, vad är nästa drag sen? Om jag gör en attack nu, då kan han kasta magi. Då kan han göra attack nästa drag. Om jag gör magi nu, då kan han blocka den. Jag kan blocka min magi. Och då blir det attack mot attack sen nästa turn. Kanske ändå är det som är bäst. Börja med magi. Han kommer ju blocka den. Nej, han attackerade. Okej, vi kom igenom. Vi stoppade hans magi dessutom. Så nu attackerar vi.
Om han använder magi nu så tar han själv skada. Nu ska jag nog charge. För han kan både attackera och kasta magi. Jag chargear. Nej, vänta. Han har använt sin block. Jag ska ju kasta magi nu. Good going, Doodle. Okej, han har stoppat våran block. Han är förvirrad. Nu attackerar vi. Han är förvirrad. Vi fick han. Ja, det är nog första fighten där vi har fått ut flera statusar på fienden. Okej, nu kastar de, han kastar in Jin. Jin är med. Vi måste charge. Dorko somnade. Sleep verkar ju livsfarlig. Heter den så, Doodlen? Vad heter Doodlen? Jag tänkte inte på vad den heter. Jin heter själva fienden i alla fall. Nu ska ju vi... Vi ska attackera nu. Orko har en stark vanlig attack. Men han kan inte kasta magi nu, va? Nej, han har slut på MP, just det. Man har magi i detta också, det glömde jag bort. Han har slut på magi. Vi kan kasta en magi till. Så Mad Magic kastar vi då. Fast han kan blocka. Han kan blocka nu. Jag borde charge då. Han blockar. Nu kommer han attackera, troligtvis. Nu kastar vi Mad Magic. Så attackerar vi. Go, go! Han är confused. Yes. Okej, okay, en kvar. Dorko dominerar. Lilbo heter den. Vi chargear. Nu ligger vi lite illa till för vi kan inte kasta magi. Vi blockar.
Vi chansar på att han kastar magi nu. Vi blockar. Japp. Vi blockar hans magi. Mycket bra. Nu kan vi gå attack mot attack. Det är det som gäller. Go, go! Men Orko står upp. En HP. Oavsett nu så kommer vi göra... Ja, vi kommer vinna. För att vi har ju två gubbar till sen. Han kan kasta magi. Nu borde jag blocka. Båda blockar. Båda blockar och han fick göra sin först. Ja. Mm. Det var ändå det bästa draget vi kunde göra där, tror jag. Okej, nu tar vi in häst. Magi. What happened? Level up. Doodle drawing capability increased. Undrar vad vi kan rita för kroppsdel nu då. You earn the wiggle part palette. Wiggle. What? Wiggle parts. Use this option to draw wiggle parts. Typ svans. Don't talk to me. Denkas sidekick. Sidekick. What do you want? Never mind. Ja, vi går väl tillbaka. Då har vi klarat en turnering till. Mycket bra. Vi kör inte så länge idag. Jag har tänkt att runda av vid 19-tiden här redan, så att... Men vi har gjort lite framsteg idag. Nya doodlar. Och... Så huvudquesten i det här spelet verkar ju vara att vi ska ta oss till finalen i turneringarna. Och vinna finalen. Det känns väl som det, va? Den här snubben verkar ju mystisk också. Igor. Yeah. Do you like windmills? Yeah.
Nej, det är samma ord egentligen då. Samma ursprung. Horn och hörn. Enhorning. Nu ska vi se. Vem är detta? Hey you, what are you doing? Zoe. Taro. What? Who are you? How do you know our names? Oh, I get it. Dinka's playing games again. Hey, Dinka. I know you're hiding somewhere. This letter. It must be yours. Letter? My name is Mono. I came here to tell you about Galileo. Daddy, what do you know about him? Hey, who do you think you are? You can't trick us. I've been living with Galileo until just recently. Really? Galileo, your father, he passed away. I buried him in a grass field with a view of the ocean. I learned about you both from the letters. He cherished them very much. Liar! You work for the kingdom, don't you? You can't trick us. I knew this might happen, but I had to come and tell you in any case. Just leave! Is that Daddy's doodle book? Please, I'm not lying. I just wanted to... Galileo isn't dead! Get out of here! Someone like that. You can't trust everyone, Taro. You need to grow up. But what about the book? Listen, something like that can be faked. It would be easy for the kingdom to do. Really? If Galileo really did read our letters, then he would have come back to us. That's true. Okay, let's go. Yeah, you're right. Vart de gick. Vi går tillbaka till staden igen. Kollar om det är tredje gången något mer. Eller gick de ner till havet? Strong doodles. I think it's related to the number of lines in a doodle. Okay,
fick jag lite tips där. The number of lines. What do you want? See you later. Kolla om de säger något mer här. Do you want to enter? Ska vi prova en fight till? Bara se vad som händer. Testa det. Ah, de där. De var för hög HP för oss. Eller? Ja. Ah. Nej, jag tror det blir svettigt. Vi avvaktar med det. Jag tror vi avvaktar med det. Gick de ner till stranden då, de där? Jag kan prata med den gamla gumman. Så det innebär att nästa gång ska vi kanske köra någon mer duell, jag vet inte. Ge oss på den här turneringen. Vi ska se om det händer någonting nere på stranden. Sen är frågan om... Alltså det kan ju vara något lurt där med Galileo. Galileo kanske inte är död. Galileo kanske är tillfångatagen eller något sånt. Det blir intressant att se vad storyn tar vägen också. Ja, där är hon. What's the matter? Är det en annan? What do you want? Well... Ingenting nytt där. Det var fisk. Fiskhandlaren. Jag tror vi ska till nästa turnering sen, nästa stream då. Kanske försöka göra våra doodlar ytterligare lite starkare. Nej, vi har glömt en sak. Vi har inte kollat vad vi fick för någonting. Nej, vi fick just det. Vi fick ju svansar eller wiggle-grejer. Vi kan bygga på svansar på de här. Just det. Skulle man kanske kunna ge Orko en piska eller någonting, en wiggle-piska. Jag tror inte vi ska rita den nu, men vi kan bara titta här.
Ja, just det, och vi kan bygga på mer färg nu också. Där, wiggle. Create accessory parts that wiggle when the doodle moves. Skulle kunna få en lång svans. Eller någon slags kappa kanske. Som hänger bakom. Jag ska bara se hur det här blir. Vad sägs om en... Eller mantel. Undrar hur det här blir. Kan man... Jag ska bara se hur det här blir. Ja, just det, en bit av halsduken. Vi får fundera på det där, tror jag. Vi får fundera på den delen. Men då ska vi i alla fall rita ut sådana till varje. Då blir våra gubbar lite starkare. En halsduk kan det vara faktiskt. Som hänger ner på sidan. Eller så ritar man en säck eller någonting som man håller i handen. Som fladdrar. Som han kan, som liksom svingas med när han boxar med armarna. En säck med pengar eller någonting. Ja, häst blev jäkligt bra faktiskt. Kolla på den här liksom. Om vi, innan vi avslutar det bara. Kolla på... Liksom. Kolla bara. Och så boxar den med framtassen också där liksom, eller ja. Ja, den här skulle man kunna wiggla till svansen på. Spets. Man kan bygga på svansen med en liten wiggle-del. Det kan man göra. Den här blir ju riktigt grym. Så. Okej, jag tror att vi nöjer oss så för idag faktiskt. Lite framsteg. Det här ska vi fortsätta med på lördag. Och då kan det bli en längre gauntlet stream. Vi klarade en turnering i alla fall. Och nästa gång ska vi sikta in oss på nästa turnering. Ska se, vi hoppar över hit. Då ska vi se.
Ett jäkligt mysigt spel faktiskt. Så ska vi se. Så det här var en riktig jackpot som vi hittade. Så vad hade vi för spel innan detta? Det var det där konstiga Baku och Pokémon liknande spel. Alltså det där andra konstiga spelet som kändes helt värdelöst. Men tack vare att vi fick det förra Bakugan-spelet, tack vare att vi fick det spelet, så har vi ju nu hamnat på detta spelet. Så att det ena leder till det andra. Så. Det var Bly som valde spelet, tror jag. Jag tror att Bly valde... Jag tror att han valde både Bakugan och så detta spelet. Vi fick ett mindre bra spel och ett mycket bättre spel. Så det ena leder till det andra. All right, vi nöjer oss så. Nej, vi nöjer oss så för idag, Davidson. Det blev en lite kortare stream. Så vi fortsätter med detta spelet på lördag. Imorgon kör vi RPG som vanligt. Men det här Magical Pengel ska vi fortsätta med. Det ska vi ska försöka varva det spelet. Jag tror att det går att varva. Okej. Ha en fortsatt god kväll. Ha det fint.